ju köpa skivor och de enda som finns kvar är de jag har just nu. De går rätt bra idag kan jag säga. Jag tycker det är så roligt att ni kom så många, för vi ska avsluta med något väldigt roligt och trevligt. Ja, det står hallan där om ni undrar. Jag har fått att du ristar hem i hallan, han kan inte vara fint. Jag kan få en sån. Jag använder den just. Jag tänkte att vi ska ha allsång, är det okej eller? Ja! Ja. Det är för lite allsång på Sweden Rock, utom framför banken då, det räcker. Då tar vi den här tänkte jag. Oh, mamma way. Där nu är det. Där försöker vi då. 1, 2, 3. Mamma way. Det är alltså alla sjunger va? Det står ju bara och mimar här för fan. Det håller inte. 1, 2, 3. Mamma way. Nu börjar det likna något. Vi tar det en gång till och försöker alla ta samma låt. 1, 2, 3. Mamma way. Ja, en gång till. Mamma way. In the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps. All right. Tack för mig. Underbar publik. Jag ska ta skivor. Jag ska ta skivor.